Jag heter Mats Larebäck och jag är platschef här på Folkuniversitetet i Visby. Här jobbar vi med ett projekt som heter Ömöt. Ökad mångfald, ökad tillväxt. Målgruppen är utrikesfödda som står långt ifrån, som har lågutbildade och analfabeter. Och vår uppgift är att få ut dem i utbildning eller arbete. Det som är lite unikt här, som jag tycker, det är väl att vi försöker sätta deltagaren i centrum. När man ska ut på en praktikplats så ska man inte bara få en praktikplats tilldelad sig, utan vad är det man har med sig för färdigheter, erfarenheter. Och utifrån det sen så tittar vi på att hitta en praktikplats för deltagaren. Det är viktigt att den då leder till ett arbete också. Och så här långt har vi, tycker jag, lyckats ganska bra med det. Det är ungefär varannan, lite mer än varannan deltagare som går ut i anställning efter praktikperioden. Jag heter Fadil Fakhouri, jag kommer från Syrien. Jag flyttade till Sverige 2014, 1 maj. Jag kom här Folkuniversitetet för att få jobb, ett jobb. Och jag fick ett praktik på Scandic Hotel och jag arbetade där en månad praktik och nu jag fick ett jobb där. Och igår gjorde jag en kontrakt med dem, 6 månader. Vi vet att det var en kille som heter Fadi som är här och praktiserar vid oss på Scandic Visby. Och praktiken kommer från Folkuniversitetet. Och det funkar så pass bra med Fadi här så vi har valt att anställa honom över sommaren här. Och det är ett betyg som jag tycker är väldigt gott. Fadis sysslar är disk och förstärkning i servering och bufféarbete.